Stockholmsföreningen FBI Tullinge är ett föredöme när det gäller utveckling. De arbetar aktivt med värdegrundsfrågor, utgår från svensk innebandys utvecklingsmodell i sitt synsätt och har en otrolig bredd i lagen. Förra säsongen blev också Tullinge årets förening i Stockholm. Och det ligger enligt ordföranden mycket jobb bakom utmärkelsen. Det var ett väldigt stort arbete som föreningen och den tidigare styrelsen gjorde. Det var ju bland annat det här med att verkligen styra upp modellen, hur vi jobbar inom varje färg och så vidare med individ och anpassning av alla olika sorters styrka, snabbhet, allt. Ni jobbar mycket med SIU-modellen. Beskriv på vilket sätt då? Vi försöker att mellan gruppen och färgerna anpassa oss och samtidigt dela på oss och kunna utnyttja till exempel en 04, få spela med 03 och så vice versa för att verkligen hitta flexibiliteten och hitta olika nivåer för olika spelare. När svensk innebandys utvecklingsmodell skapades var Tullinge tidiga med att byta namn på lagen och hänga på blå, grön och röd. Föreningen tyckte att det var ett stelt synsätt att bara se till åldrar och att barnen utvecklades bättre individuellt med det nya systemet. SIO-modellen har blivit en stor del av Tullinge och det har också stärkt föreningen. Under hösten 2018 ska man också stänga ner hela föreningen en hel vecka för att bara utbilda ledarna. Så hur skapar man egentligen ett attraktivt format som passar alla? Alltså föreningen jobbar på flera olika fronter för att försöka vara så attraktiv som möjligt. Och det är inte alltid en resultatbaserad attraktiv förening, utan det är mer att alla individer i föreningen ska känna sig omhändertagen. Man ska känna en familjär känsla inom lagen. Man ska också ha en modell i föreningen som gör att man ifrån tidig ålder till väldigt sent ändå upp till veteraner ska ha olika möjliga vägar att gå. Hur går det då i laget eller i föreningen? Hur har det gått de senaste säsongerna med det arbetet? Det har gått bättre och bättre. Det som vi försöker titta på idag det är att hitta en modell för ungdomar som börjar till exempel i gymnasiet och börjar få mera skolgång. Att hitta en lättare lösning för dem och kanske inte så intensiv innebandy. Emilia Oldenburg är lagkapten i damlaget i Tullinge. Hon har spelat i föreningen i 17 år och har sett hur det har utvecklats genom åren. Och hon vet vad som gör hennes förening så bra. Ja, men Tullinge, det är en väldigt... Det finns mycket, mycket lag i Tullinge. Och vi hör så att ända nere från små åldrar upp till oss i damlaget så är det en ganska stor sammanhållning. Man håller ihop, vi damlagsspelare brukar gå ner varje år, kör träningar med de unga. Dels de som är små så att man inte... Precis när man börjar hålla i klubban liksom. Och... Vi kommer ner, hjälper dem, stöttar dem, tränar dem för att de ska få lite hjärta för innebandyn. Och det är just den här sammanhållningen som jag tror gör Tullinge som en bra förening. Du har ju spelat i Tullinge väldigt många år. Hur har du sett den här föreningen utvecklas genom åren? Ja, jag har varit här i 17 år och det har utvecklats så att vi fyller på. Det känns som att folk vill komma till den här föreningen. För att det är så pass, den är attraktiv för att vi tar hand om unga spelare. Man satsar inte bara på de äldre lagen. Vad är det som gör att föreningen lyckas då, tror du, genom åren? Ni blev årets förening i Stockholm förra säsongen. Ja, men det är just det. Vi har en jäkligt bra... I alla lag så har vi en jäkligt bra föräldrastab också som hjälper till. Framförallt i de här yngre lagen. Det är föräldrar som kommer in, hjälper till. Folk stöttar, man har kafeteria, man har aktiviteter. Jag tror sådana grejer gör att det blir en väldigt attraktiv förening. Och att vi lyckas bra. Tullinge ökar inte bara i antalet spelare, utan också på ledarsidan. 2016 startade man ett projekt för 15-20-åringar i föreningen som ville utbilda sig till ledare. I programmet blir man utbildad, får praktisera att hålla pass och lära sig om föreningens styrning och värdegrund. Programmet avslutas sedan med att ledarna får erbjudande om att ta olika sorters uppdrag i föreningen. Ledarakademin kom till för att öka en förståelse ifrån våra spelare och samtidigt kunna vara med och bidra med att till exempel starta knatteskola och kanske vara med och leda lag för att hela tiden lämna över stafettpinnen till någon annan, för själv har man blivit upplärd av någon annan att spela i föreningen. Vad ger det här föreningen då att ni faktiskt får in nya unga ledare?
Vi gör ju väldigt mycket såklart, och vi ser såklart att det är precis som vi försöker alltid eftersträva, att varje spelare ska vara kvar i föreningen, antingen som förälder till sina nya barn eller att vara ledare eller en god support. Den orangea tråden har man hört mycket om. Vad är det i Tullinge? Den orangea tråden har ju en massa olika ledord som vi hela tiden jobbar med, som ni kan se på våran vägg lite på vänster sida här. Men det har ju med olika engagemang och glädje och inte vara så målinriktad som man kan tro att vi är. Men och sen är det ju så att när vi jobbar med de frågorna, så den stora utmaningen som jag tror alla föreningar har, det är att nå ut till både föräldrar, ledare och alla spelare med idén och våran då orangea tråd. Om du ska ge ett tips då, vad ska man faktiskt göra för att bli en framgångsrik förening? Jag tror att för det första ha en väldigt stark sportgrupp som man kan engagera sig och som har ansvar för respektive färg. Jag tror att framgångssagan också är att hela tiden se till att varje spelare, ledare får chans att utvecklas, både som för sin egen skull med att få nya ledarutbildningar, eller en spelare som får gå ledarakademin eller rent av kan bli domare.